Okay, the next is kule Rita. Ala de sa ABC of DE sama coordinate system. Okay. Then first are I lika med F, det betyder den går genom F. Så. Okay. Det ser ut så. Du har inget K-värde, alltså K är lika med 0. Okay. I är lika med negativ 2. Det är samma där. De är parallella med varandra. Och sen x är lika med 3. Det betyder att du har vertikal linje. Ser ut så. Okej. Okay. Och sen det sista. 2x minus 3. Det betyder att vi börjar med minus 3 där. Och sen går vi upp 2 steg. Så. Där är vårt linje. Okej. Okay. Ja, det är bara det vi skulle göra. Så ser vi att A och B, de är parallella med varandra.